jag är här för att prata lite om ett personligt varumärke. Och lite om entreprenörskap och lite varför jag står här och vad har hänt i mitt liv. Varför jag är här. Jag är Filip Ekberg, jag är 26 år och för ungefär 10 år sedan exakt så satt jag här också. Så jag är gammal JB-elev, student. Och jag läste IT-programmering här. Och idag kallar folk mig för entreprenör och bland annat massa andra trevliga grejer som jag kommer gå igenom. Och lite varför de kallar mig för entreprenör är lite det jag kommer att fokusera på här. Jag kommer att prata lite om vad det är som gör att jag drivs och vad det är som jag tycker är kul att göra på mitt tid när jag jobbar. Om jag går tillbaka till 2005 så startade jag ett bolag som heter Smart IT. Vi släpper in här. Tiden. Jag är mycket besviken. Yes. Så 2005 så startade jag ett bolag. Då gick jag andra året här. Anledningen till att jag startade det här bolaget var för att jag kände att det fanns ett behov av de tjänsterna som jag kunde tillhandahålla till de kunderna som jag trodde jag skulle få då. Och det här var 5 år efter den internationella IT-krisen och man kände fortfarande i marknaden att det är fortfarande lite svajigt, det är svårt att få jobb. Och även om jag pluggade på gymnasiet så ville jag fortfarande jobba. Så jag startade det här bolaget, jag fick massa förfrågningar om att göra massa webbplatser och göra programvaror till kompisar och till deras föräldrar och till deras företag. Så då började jag kolla hur ska jag göra för att tjäna pengar och hur ska jag göra för att kunna göra det på ett bra sätt för att jag inte jobbar så. Startade det här bolaget och sen så tar det ett par år eller något år innan jag får min första break när jag får en rätt stor kund nere i Malmö som heter Lägsta bud. Den här kunden jobbar med auktioner på nätet. Fast en liten annan typ av auktioner där man ska lägga så lågt bud som möjligt. Och då kom jag in och skulle förvalta ett system som någon annan har byggt och det är skittråkigt. Men jag hade lågt pris, jag var duktig och jag kunde snabbt sätta mig in i system så de ville anlita mig. Och jag hade inget jobb i övrigt heller så det var kul att göra på kvällar och helger och få lite extra cash. Sen säljer jag in till dem att de ska bygga om hela sitt system. Få massa pengar för att bygga om systemet, göra ett bra jobb. Sen visade det sig att det är olagligt att ha sån verksamhet i Sverige på grund av att man får inte ha spelverksamhet om inte man är Svenska Spel. Så jag flyttade till Malta, jag följer med ner och jobbar lite på Malta med dem. Jag är där några veckor och hjälper dem att etablera sin verksamhet och hjälper dem att bygga upp det här systemet internationellt och släppa den på fler marknader. Sen när jag jobbat med dem ett tag så börjar folk höra av sig. Jag har byggt upp ett namn och man googlar på duktig IT-konsult eller IT-konsult så hittade man mig på Google. Folk började ringa upp mig och be att kan inte hjälpa oss att fixa vårt system också. Då fick jag en kund upp i Sandviken som heter JBN Media. Som ville att de skulle bygga ett system där kunden själv kunde gå in och klicka på en knapp och så fick de en färdig hemsida. Det skulle ta ungefär 2 minuter och bli färdig med det och få ett helt färdigt system. Förstör jag lite min affärsmodell att jag vill sälja hemsidor dyrt. Men han vill sälja dem billigt. Så jag gör så att jag hjälper honom att bygga det här systemet. Såklart betalar han mig tid, eller han betalar mig pengar för all tid jag lägger ner. Sen så har han inte råd att investera mer, så då köper jag upp det här systemet billigt för att det företaget håller på att gå konkurs. Jag slänger på ett nytt interface, jag bygger det bättre. Jag säljer det för 20 gånger mer än vad jag köpte det för. Och gör en profit. Jag kan använda de pengarna att investera i andra projekt som jag har. Och det här är någonting som jag drev från gymnasietiden tills idag. Jag är fortfarande kvar och förvaltar gamla kunder, gamla webbplatser. Jag har byggt sidor åt BTH och hjälpt dem att etablera sin medieportal på nätet. Och det är någonting som är ute på kvällar och helger då. För att jag tycker det är roligt. Så nästa grej då. Mitt företag hjälpte mig att bygga mitt personliga varumärke på ett sätt så att jag kunde komma in på arbetsmarknaden. Men egentligen hade jag inte som intresse av att bara driva ett eget bolag för att jag ville inte bara jobba själv och jag kunde inte ta risken 2008-2009 började anställa folk för det var ett svajigt på marknaden då också. Vi kom in i en ekonomisk kris. Så då behövde jag bygga mitt varumärke på ett annat sätt. Så jag började etablera mig online. Jag började skriva massa på min blogg. En IT-blogg, ingen sån blondinblogg. Jag skriver inte bara på mig. Jag skriver om teknik. Folk kan gå in och läsa den här och få feedback till sitt dagliga jobb. Och lösa specifika problem då. Och det här gör att jag får auktoritet online. Folk kan se att ah, men den här killen är duktig. Vi kan anställa honom eller vi kan förlita oss att han hjälper oss med våra tjänster. Och allt det jag skriver i bloggen har gjort att jag har fått göra föreläsningar.
Jag har hållit föreläsningar på företag uppe i Stockholm. Jag har hållit föredrag på användargroup, eller user group som det heter. Pratat om just systemutveckling. Och allt det här materialet gjorde att jag skrev den här boken som heter C-Sharp Smörgåsbord. Jag skrev en bok förra året, eller den blev klar förra året. Tog ungefär 2000 timmar av kvällar och helger att skriva. Och den baseras på allt innehåll som jag har producerat i min blogg och sånt som jag pratat om i föredrag. Och tanken är att den här boken ska vara ett hjälpmedel till de som vill jobba med systemutveckling eller som har jobbat jättelänge med systemutveckling. Så det finns ett segment som den här boken kan nå ut till då. Och lite anledning till att jag skrev den här var för att jag ville styrka mitt eget varumärke. Jag vill att när folk ser den här loggan så ska de tänka på mig, eller då ska de tänka på att men shit, det här är bra grejer, vi kommer få bra produkter att leverera av den här killen. Problemet är att jag inte skrivit några böcker innan. Jag har egentligen inte så stor auktoritet online. Så vad jag får göra då är att jag måste fortsätta bygga på mitt varumärke, mitt personliga varumärke. Jag får fortsätta blogga och skriva grejer på nätet så att folk går in och läser min blogg. Jag får folk att prata om mig på Twitter som jag säger. Och jag var här i november och pratade. Jag vet inte om några av er var med då, men jag pratade om att då hade jag sålt ungefär 100 böcker i månaden från att den släppte, stod det ungefär 300 böcker. Jag har fortsatt sälja ungefär 100 böcker i månaden, för folk fortsätter prata om den på Twitter, Facebook, LinkedIn och massa då. I och med att jag håller föredrag så ser folk min logga som jag har på tröjan då, och de ser att jag är duktig liksom, då vill de prova att köpa boken. Så på så sätt har jag sålt 700-800 böcker. Och sättet man kan sälja en bok är antingen går man via en publicist som är jättestor, eller så har man ett namn som folk känner igen. Jag hade inget av det vid det här laget. Så då fick jag bygga mitt varumärke online personligen. Jag fick etablera mig själv i sociala medier, Twitter, Facebook, LinkedIn. Och så publicerade boken själv. Så då fick jag återigen ta på mig ett projekt där jag fick lära mig från start hur gör jag. Precis som jag hade gjort med mitt företag så fick jag lära mig från noll till färdig produkt. Och det här har gjort att jag blivit kontaktad, eller jag har fått kontakta andra företag. Pluralsight är ett företag som arbetar med online-träning. Hardcore Developer Training är deras slogan. Så tanken är att man går in på deras webbplats, man köper en prenumeration. Och då får man tillgång till deras system där man kan lära sig massa om programmering, systemutveckling och allting som hör till det. Och då kontaktade jag dem för att jag känner att jag tycker det är skitkul att lära ut. Jag skriver en bok för att jag tycker det är roligt att lära ut. Jag vill fortsätta bygga mitt varumärke och det här är en perfekt kanal för att göra det. Så då kontaktar jag dem, de vill träffa mig. Jag får träffa deras vd som var här för det konferenser som nu, det är massa konferenser just kring den här tiden på året. Så han var i Göteborg på en utvecklarkonferens. Han hade rest från USA så jag fick träffa honom och hans kollega. Och det klickade direkt, jag berättade om mitt förflutna, att jag har pluggat systemutveckling både på gymnasiell nivå och sen så har jag pluggat vidare på högskolan. Och så har jag drivit ett eget bolag och gjort massa spännande grejer däremellan. Och jag skrivit boken då. Så då fick jag en massa idéer på kurser man kunde göra. De bad mig en audition där jag spelade in en 10 minuter video där jag presenterar ett koncept eller någonting som man kan göra i systemutveckling då. Och de gillade det så vi har gått vidare där nu. Det som är intressant med Pluralsight är att de har en rätt spännande affärsmodell. Det drivs av några entreprenörer som känner att vi vill ge lika mycket till författarna som de ger oss. För jag hjälper dem att styrka sin produkt genom att ge dem högkvalitativa videos som de kan skicka ut i sina kanaler. Och då vill de ge någonting tillbaks. Så vad de gör är att på hela sin vinst de får på ett år delar de ut den på alla författarna baserat på den procenten som deras videos har kollats på. Som 100% av alla videos som kollats på skulle vara min video så skulle jag få alla deras pengar. De har ju tagit en liten bit av kakan också, men då skulle man faktiskt inte mycket pengar. Och pengarna är självklart inte det viktigaste för mig. Jag gör det för att jag vill bygga ett varumärke, för jag tycker det är kul. Men deras snittförfattare får ungefär 40 till 60 000 dollar per år för att göra videos till dem. Motsvarar en årslön i svenska ungefär, som är okej. Och de som får mest ligger på runt 600 000 dollar per år. Det är bara ren profit som kommer in innan skatt. Och det är väl 4 miljoner eller något. Och de jobbar ju såklart heltid då, så de författarna som har 600 000 dollar per år, de gör ju det här, de spelar in en video i månaden, men det är inte riktigt heltidsjobb att göra det här. Så min plan är väl att om jag någon gång skulle komma så långt att jag får så mycket pengar på de här videorna, så har jag ju extremt mycket pengar att investera i andra projekt jag vill göra. Eller andras företag som jag ser har potential att bli stora.
alla de här grejerna, att jag bygger mitt varumärke på internet, jag bygger upp min blogg, jag har massa bra content där, jag skriver min bok, jag åker ut och föreläser, har gjort att jag blivit uppmärksammad av Microsoft och fått en utmärkelse som heter Most Valuable Professional, vilket är, det finns 4000 i världen som har den utmärkelsen. Och det är rätt många som jobbar med Microsoft-teknologier. Det här är allt ifrån Office till programspråket som man utvecklar idag. Så den här utmärkelsen kan man få på ett specifikt område. Jag fick den i C-Sharp, som är programmeringsspråket som jag jobbar med. Och det som är intressant med det här är att jag får tillgång till alla deras produkter gratis. Jag får tillgång till massa andra företagsprodukter, för de värderar att jag pratar om de här teknikerna, jag pratar om det här på nätet och jag säljer i princip deras produkter åt dem. Men det som är mest värdefullt för mig är att de bjuder in mig en gång om året. Där får man på årsbasis, så jag måste få nästa år också och jag måste ligga i det här året. Så då får man det här på årsbasis. Och då bjuder de en till Seattle, till Redmond, till deras huvudkontor. Får man spendera en vecka där. De står för alla kostnader förutom flygbiljetten. Så de står för hotell och mat och föreläsare och sånt då. Så har man föreläsning hela dagarna. Sen på kvällen så festar man och träffar massa från produktteamen och de som jobbar på Microsoft. Och det här är ju värdefullt för mitt varumärke, för nu har jag drivit mitt företag. Jag har byggt upp att jag får jobb genom mitt företag. Jag har byggt upp mitt personliga varumärke genom att göra min bok. Och här får jag en kvalitetsstämpel på att där är bra grejer. Så när vi kommer ut till kunder med jobbet, så är det första de säger är att ja, han har skrivit en bok som folk som ni anlitar på andra ställen kommer behöva läsa för att lära sig det som ni ska jobba med. Och han har fått den här utmärkelsen av Microsoft som bara 4000 i världen. Och det baseras bara på de grejerna som jag väljer att göra på kvällar och helger som inte är betalt arbete. Så om man går och kollar lite på det företaget som jag faktiskt jobbar på idag, Star Republic. Jag är 100% anställd, men jag ser mig fortfarande själv som en entreprenör. Min personliga definition av en entreprenör är inte att man behöver vara den som är längst fram i företaget eller driver företaget, utan man kan vara en idéspruta i en del av företaget. Att man bygger sitt eget varumärke, att man försöker hjälpa det företaget man jobbar för och bygga deras varumärke också. Star Public drivs av 4 entreprenörer. En av dem äger väldigt många stora företag i Sverige. Jag kommer inte ihåg alla de är nu, men han äger väldigt många stora företag. Så det här är lite av en hobbyverksamhet för honom. De andra har hela sin själ i det här bolaget och vill att det här ska bli världens största företag. Även om det bara är 30 anställda så är det deras vision. Och det speglar av sig lite i de eventen som vi håller för våra kunder. Så om en månad så har vi hyrt Liseberg. Då hyr vi massa åkattraktioner. Så bjuder vi dit 400 av våra kunder. Så får de åka baller hur mycket de vill i hela dagen. Och det är helt uppskattat. Och sen har vi föreläsningar för de här kunderna då där vi bjuder in andra talare för att prata om vad som sker i framtiden och vad deras planer är och hur deras visioner ser ut för framtiden då. Så vi jobbar med webbutveckling. Tills vi har gjort innan i mitt eget bolag och som jag gör på fritiden så bygger vi webbsystem. Här är det fokus på e-handel då. Och just e-handel är ett speciellt område för det bara växer och växer och växer. Man trodde i början på 2002 trodde man att nu har vi gjort allt som finns att göra e-handel. Man hade så extremt fel, för det bara växer idag med. Speciellt med alla mobila enheter och iPads och Surfaces och allting som finns. Så bara växer det här. Förlåt. Det är lugnt. Så. Det som är kul och här är att i företaget så finns det en hel uppsjö med entreprenörer också. Man behöver inte vara entreprenör för att bli anställd av Star Public, men de ser att min företagsamhet är någonting som är positivt för dem. Och lite anledning till att jag blev anställd är för att jag har ett sånt driv. Att jag har byggt upp mitt bolag för att jag syns mycket på webben och jag har gjort saker som de gör att de anser det bra. Och det här ger värde till våra kunder och det ger värden till alla de projekten som vi jobbar i. Och om det är så att jag har en extremt bra idé, så kan jag ta den här idén och gå till en riskkapitalist och säga att jag behöver pengar till att göra den här bra idén. Så tar de 51% av det bolaget som jag vill skapa med dem. Eller så säger jag till min chef att om jag har en extremt bra idé, så säger de bara kör. Vi vill ha en liten bit av det sen när det går bra för det liksom. För de ser det här att man är entreprenör, ser de att det kommer bara gynna dem. Gör jag en extremt bra produkt så kan de säga att vi hade en anställd som gjorde den här produkten. Och vi får en liten del av den, vi får en liten intäkt av den. Men han jobbade hos oss, vi hjälpte honom att göra den.
så gör det att vi bygger deras varumärke. De har bra utvecklare. Så de har varit med och investerat i ett system som heter NoInk. Som går ut på att man installerar ett program på datorn. Och så när jag skriver ut någonting via den här virtuella skrivaren som installeras, så skickas det direkt till posten. Det frankeras någonstans uppe i Kiruna, så skickas det automatiskt. Så man behöver inte skriva ut, frankera, trycka på ett klistermärke eller ett frimärke och skicka det själv, utan man kan sköta det helt manuellt. Och de skickar flera tusen fakturor om dagen då. Och det är en anställd på Star Public som har gjort det. Så de gynnar sånt här entreprenörstänk. Och det är att jag får ut någonting av att jag brinner för att företaget ska gå bra, jag brinner för att kunden ska bli nöjd med den produkten de får. Och jag brinner för nya idéer utav en visionär. Och när jag är ute och träffar kunder så säljer de in mig som antingen teknisk projektledare eller arkitekt eller systemutvecklare eller vad det är som passar i det sammanhanget. Men faktum är att man kan ta så många olika roller på grund av att man har en sån bred bakgrund då. Så från att ha drivit företag så förstår jag kundernas behov speglas på verkligheten, och att visst, jag kan sälja in den coolaste idén i världen till dem, men det kommer inte gynna deras bolag i slutändan. För att om inte det ger dem ett högre marknadsvärde. Sen är det så att jag sitter med ett projekt just nu som är, vi ska ta en befintlig e-handel som är extremt, den fungerar sjukt bra. Man säljer skor online, man kan inte tro att skor säljer inte bra online för att man vill gå till skoaffären och testa dem själv, men faktum är att det säljer extremt bra med skor online. Så man går in på skoaffären online, man beställer hem skorna, man får prova dem, passar dem, inte ska man skicka tillbaka dem. Problemet är att nu går alla mot att man sitter med sin mobiltelefon på bussen istället, så då vill man att man ska mobilanpassa den här sajten. Så då ligger vi framkant och säger att vi måste mobilanpassa er sajt åt er, vi måste hjälpa er med det här. Vi tar fram visioner för vad som ska hända och hur det ska fungera. Men så stannar vi inte där, utan vi tänker ett steg till. Då tänker jag att vi vill ta den här mobilshoppen och ta in i affären. Så att om produkten inte finns i lager i affären så har säljaren en iPad. Säger att jag har beställt inte det, då har den hemma i brevlådan imorgon. Så då tar man in e-handeln i den fysiska affären. Men stannar inte där heller. Utan vi går tillbaka till det här gamla tänket med att man ska fokusera på fönstershopping. Så att om man går runt på stan och tittar, de skorna vill jag ha eller den parfymen vill jag köpa. Men så är affären stängt så man kan inte köpa den. Sen kommer man hem så glömmer man av det, eller så finns det ingen mobilsajt. Så vad man gör då är att man går tillbaks till det traditionella fönstershopping. Jag tänker om jag kan gå fram till ett skyltfönster och bara peka på den produkten jag vill ha. Skriv in mitt personnummer så har jag den i brevlådan imorgon. Det är rätt spännande idé. Och där håller vi på att testa lite nu. Vi får faktiskt en sån här film som man kan klistra på en fönsterruta som är genomskinlig, som fungerar som en stor trackpad som man har på en laptop. Så vi kan prova att göra den här idén. Så när det är framtiden eller inte, det får ju framtiden säga. Men just sådana här grejer, att jag får komma ut till kunderna, jag får vara en entreprenör för vårt bolag, jag får vara en visionär för de idéerna, jag kan utnyttja mitt varumärke, jag får sälja in nya idéer till oss. Jag kan komma in med idéer i bolaget och säga att jag tycker vi ska jobba så här, jag tycker vi ska göra det här. Det är extremt värdefullt för alla i bolaget och det styrker även deras varumärke. Det var egentligen det jag ville prata om, hur man ska bygga sitt eget varumärke och hur jag har gjort för att komma dit jag har gjort idag. Så jag tänkte börja med att när jag gick här så kände jag att det finns så extremt mycket entreprenörstankar just på JB. Och jag ville få utlopp på alla mina roliga idéer jag hade. Jag kände av marknaden, jag kände att det finns någonting att göra. Jag tänkte att jag ska ge mig in på det här. Det spelar liksom ingen roll om det var extremt jobbigt att starta företaget. För nu när jag har startat det så är det extremt lätt att fortsätta driva det. Så man ska våga ta sina chanser och man ska ta vara på de tillfällen man får. Ni får gärna följa mig på Twitter eller läsa min blogg och kontakta vem när man har frågor. Har några frågor nu får ni gärna ställa dem. Ja. Och hur tänkte du då, vilken bolagsform? Det var enskild firma som startade det då. Då tror jag att man var tvungen att pynta upp 100 000 för att skapa ett aktiebolag. De har sänkt den gränsen till 50 nu. Så det är lite enklare om man vill göra det.
Men så det blev enskild firma, för jag tänkte att jag kommer inte riska så mycket i mitt bolag. Jag har de timmarna jag säljer kommer jag få tillbaka. Så skulle det vara så att en kund krånglar, så gör det ingenting om inte jag får de timmarna då. Jag går inte i personlig konkurs för det liksom. Ja. Jag tänkte också på det här med idag, så är det oftast man, du sa ej betalt arbete, det här med mycket kvällar och helger och den här entusiasmen, den här motivationen. Mm. Tycker jag är intressant att höra, för det är väl oftast det man tänker, jag får inga pengar på det, skiter i det. Men just att se utdelningen det har gett dig med att faktiskt tänka att jag måste inte ha kronor och öron för varenda grej jag gör. Nej. Det betalar jag sig idag. Ja. Alltså, all den tid jag la när jag pluggade på gymnasiet eller på högskolan, det har ju gjort att jag är där jag är idag. Och utan allt det så hade jag inte stått här och jag hade inte tjänat de pengarna jag gör på det jobbet jag jobbar. Jag hade inte kunnat sälja min bok så bra som jag säljer. Så det kan ju ge en lavineffekt i slutändan. Liksom. Man får inte tänka för närgången. Man måste tänka långsiktigt. Just vad hittar du motivationen till ditt? För det är oftast den man sitter och undrar. Ja, men jag vill också bli som han. Eller, ja. Så känner jag. Ja, men jag vill också komma på någonting här nu. Liksom, vad tycker du är det viktigaste? Du har alltid brunnit för det här, eller? Alltså lite, jag har ju alltid hatat att stå och prata inför folk, men det gör jag ju nu. Ja, jag hatar det. Alltså när jag gick här, jag hatade extremt mycket, det var jättejobb. Men nu tycker jag det är trevligt och roligt som finns. Grejen är att jag tycker det är kul att ge mig själv utmaningar. Sen om det är att jag ska stå här och prata, eller om att jag ska skriva en bok, eller skriva ett nytt blogginlägg, eller vad som helst, det är att jag vill förmedla någonting och jag tycker det är extremt kul att se när, om jag publicerar ett blogginlägg och sen så har jag 10 000 unika besökare på en timme. Det är ju alltså det är en sån energikick så det finns inte. Det är så extremt kul när folk uppskattar det man gör. Och lägger man lite extra tid på det man gör och folk verkligen tycker det är bra, så är det värt mer om hängen. Du sa ju att du inte på din bil, men jag var faktiskt och lyssnade på henne i fredags. Jag får faktiskt säga att jag blir imponerad. Ni har väldigt likhet och det är varandra att ni drivs. Även om man tycker olika om vad man håller på med, så får jag säga att ni har väldigt det här go. Absolut. Och så kör man och så testar man och så. Jag har faktiskt lyssnat på henne med på webbdagarna. Hon är inspirerande. Ja, det var hon. Det var du också. Hon har typ 20 bolag eller något, tror jag. Hon har också en strategi av vad det hon gör. Och det är väl det som är det häftiga, att man bestämmer sig för någonting och så testar man. Och så som du säger, man riskerar, faller jag, men jag faller inte så fort. Det löser sig. Vad är det viktigaste rådet du kan ge till våra ungdomar här? Ingen lätt fråga. Jo, gör det ni tycker är kul. Nej, det är så svårt. Alltså alla är ju individuella. Man ska göra det man själv tycker är roligast. Tycker man, alltså man ska gå emot de idéerna som man har och det man tycker är roligast. Man ska försöka nå de målen. Man ska inte sätta för närgångna mål. Man ska se långsiktigt, och ska man aldrig tänka att men det här klarar nog inte jag av, för det gör man. Det bara... Och så ska man inte vara rädd för att fråga kompisar om hjälp, eller fråga sina lärare om hjälp, eller folk på nätet, eller sina föräldrar, eller vem som helst. Jag har frågat extremt mycket frågor, och det finns inga dumma frågor. Det finns bara dumma svar, brukar jag säga. Liksom, det är inte kommit än, så kommer de inte lyckas med den. För att det kräver så sjukt mycket jobb innan man är där. Jag är i den tanken, så jag är inte orolig för det. Alltså det är lite grann som det här företaget du jobbar för, att de är ju smarta. Star Republic, de vill ju behålla dig. Annars vet de att de kommer få en hård konkurrent. Precis. Det är väldigt smart tänke. Det är annorlunda mot förr, för då var det mer, nej men då är dörren där liksom. Det är här hos oss du är. Jag har träffat bolag. När jag flyttade till Göteborg så drev jag lite i mitt företag. Jag hade lite projekt igång och så här, mycket mer än vad jag har idag. Då träffade jag företag som sa att men vi vill att du avvecklar ditt bolag och bara fokuserar på oss. Då sa jag tack för mig, jag går härifrån nu. För det sättet att försöka minimera min låga och det som jag brinner för, det är, liksom, det är inte bra för varken mig eller för bolaget i sig. Men det är smart att de börjar tänka så. Jag exakt. På det när hon sa jag tror, också att det är liksom inga hemligheter längre. Det ligger någonting i det. Men jag tror alla måste gå in med det. Det går lätt att göra saker, och om du inte är här och nu testar, så du har inte tid att vänta och du har inte tro att du är så hemlighetsfull. Nej, precis. Det gäller att ha rätt kontakt också. Mm. Våga tala med det sättet.
Då var resan hit värd. Ja. Gött. Ja. Vad läser ni? Är det första, andra, tredje? Är det blandat? Eller? Berätta vem det är. Andra? Tredje, andra. Där fram har vi tre öar. Där har vi frisörlärlingar. Vad har vi här då? Känns som IT. IT. IT, ja. Men det är vilken inriktning har ni för att berätta? Det är så lätt för dig att säga. Så då är JB växt extremt mycket sen jag gick här. Då fanns det två inriktningar, det var i princip IT eller frisör. Ja. Så visste man, de flesta killarna läste IT, det var en tjej i IT. Så alla tjejer läste frisör. Ja. Nu blev det lite jobbigare att gissa. Det är väldigt jobbigt för att gissa ja. Då. Kul. Ja. Ja. Okej, men tack för mig. Det var jättekul. Tack själv. Tack.